father, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smiling photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers pull my number when I'm sleeping at night. Hallå allesammans, det här är Spingis och idag har jag tänkt göra en ny video på M2. Jag ska prata lite övrigt och vad som kommer hända på kanalen i framtiden. Och och sen typ det mesta, bara vad som kommer hända så. Och lite om livestreamen. För det första sticker jag på att säga att kvaliteten på den här videon är inte så bra som ni ser. Men det är för att det är från livestream och livestream blir lika bra kvalitet som en rekorder med vanligt. Så ja, det blir så här. Men det är inte så mycket skillnad, alltså, ni får klara det. Jag kommer bara vara någon video när jag bara sa stream highlight. Det var ett bra gameplay jag fick. Okej, det var inte bra, det var typ 33-10, men det är för bra för mig. Jag brukar aldrig få så bra. Men i alla fall, jag tänkte prata lite om livestreamen här först. Och det var riktigt kul. Livestreamen blev, tror jag, 13 timmar eller något sånt. Och det var riktigt, riktigt kul faktiskt. Som mest hade vi 13 personer inne på streamen. Och det var skitkul. Tack för alla ni som kom och kolla. Riktigt roligt och ni som chattade med mig. Skitkul. Jag tror jag ska göra det i framtiden för det var riktigt, riktigt kul alltså. Men om ni missar streamen så kan ni ju gå till Twitch, det finns i länken. Så kan ni gå och följa det så får ni mail när jag börjar livestreama. Jag livestreamar rätt så ofta om jag ska vara ärlig, men inte så långa perioder som jag gjorde förut. Förut livestreamade jag bara, eller jag livestreamade bara och inte, gjorde inga videor så att säga. Men ja, i alla fall. Mitt headset är sönder. För mitt, det är bara en hörlur som funkar, så det är fett jobbigt. Det är bara mitt vänstra öra som funkar. Men imorgon ska jag gå och handla ett Sibera V2 som alla andra kids har. Så yeah! Jag ska bli en normal kid, äntligen. Vad var det mer jag skulle berätta? Vad ska hända? Jo, jag kommer bara ladda upp en video. De följde 4 veckorna. För att jag inte har tid. Det kommer alltså... Jag kommer vara hos pappa. Och då har jag inte tid att... göra videor. Eller jag kan inte göra videor. Så jag gör det i förväg. Alltså. Och igår sökte jag för partner. Se om det funkar. Eller se om jag får det. Det är säkert. Man vet ju aldrig. Vad var det med? Ja, i alla fall. Tack igen för 100 subscribers. Sjukt. Alltså, tack så mycket. Alltså, det är helt unbelievable. Sjukt roligt. Jag förstår inte. Jag tror inte jag skulle komma upp så här. Få så många subscribers. Och det är, nu börjar allt bli liksom mycket roligare, känns det som. Man får upp motivationen och jag får mer likes på mina videor till exempel. Jag får i snitt 3 likes, jag vet inte. Det är lite olika. Men i alla fall, jag har gjort en giveaway på CSGO för 100 subscribers special. Så alla ni som vill vara med, så är det bara att gå in på min kanal. Och så finns min senaste video, någon 100 subscribers special. Så det är alltså giveaway på CSGO. Yeah. Och ja, jag tror det var det enda jag hade tänkt att prata om idag. Det var inte så mycket, men alltså det. Det var inte så mycket som jag hade tänkt att prata om. Men då blev det så här då. Men i alla fall, tack så mycket för 100 subscribers igen. Och gilla gärna videon, kommentera vad ni tycker och vad ska jag göra bättre och sånt där. Alltså det hjälper sjukt mycket och gillar, det får mig, alla gillningar får mig att göra mer videor, motivationer liksom. I alla fall, tack så mycket för att ni kollade och ni får det bra, gilla igenom min Facebook-sida. För där får ni alla nyheter och sånt från mig. Och ja, ni får det bra. Ses i nästa video. Hej då.